Du, Sonja. Niklas ringde mig från fängelset. Han var ganska upprörd. Han, polisen där, du vet, hade visat honom ett foto på dig och Christian Broman. Vad fan har du med Christian Broman att göra? Glömde Niklas att berätta att han och Fredrik Ostein har snott 35 kilo kokain av Broman? Vilka jävla idioter. Vet Broman om det? Ja. Och var är kokainet nu? Det är ingen vet. Och vad ska du göra då? Jag lovar att hjälpa Broman att fixa en... Nej, du gör ingenting med Broman. Pappa, jag ska fixa en grej till honom. Så låt han mig vara. Han har lovat det. Okej. Men om det blir nödvändigt så vet jag att vi alltid har Lukas. Och Lukas gör vad som helst för dig. Okej. Hej, du har kommit till Steinberg Antonsen på gymmet i Alvik. Lämnat meddelande så ringer jag upp. Hej Sten, det är Sonja. Du, jag behöver prata med dig. Var är du någonstans? Hej. Din man driver en stor marijuana-produktion. Det har han gjort i många år. Tillsammans med din bror Niklas och Steinberg Antonsen. Vi hade avtalat tid för att mötas. Han skulle ge mig ett USB-minne. Det finaste bruna från Marocko. Vad fan, det är ju cola. Men vad fan? Nej, stå här då! Vem tog ni då? Broman. Om du hjälper mig med mitt problem så kan jag hjälpa dig med ditt. Fredrik hade bestämt sig för att samarbeta med oss. Vi gjorde en deal. Jag går för Christian Broman. Var är pengarna? Vem jobbar du för? Vem? Steinberg Antonsen! För att förvissa oss om att du engagerar dig i det här så har vi säkrat vissa fingeravtryck. Oj, här kommer jag att störa mitt i frukosten. Oj. Vad fan gör du här? Hur är det, Sonja? Firman har fått en ny partner. Christian Broman. Du har ingen som helst jävla rätt att komma här och påstå vem som är med i firman det. Eller inte. Därför att jag går in för Niklas nu. För vi är skyldiga Christian Broman pengar. Därför att ni, era dumma jävla idioter, har snott hans kokain som är värt... Ja, vad är det värt? Jävla Christian Broman. Han har gjort mig till syndabock. Jag betalar för fan 50 000 i ränta i veckan. 50 000. Det är så jävla fucking orättvist. Ja, visst är det fucking jävla orättvist, Stein. Och det är därför vi ska ordna upp det här innan Kattis blir enka. Och Winston inte heller har någon pappa. Kom. Kom. Du snackar med snuten, va? För så dum är väl inte ens du? Jag har inga pengar. Jag har redan lånat på både lägenheten och gymmet. Det finns snart inte mer kvar. Gåsfarmen här ligger nere. Hade Fredrik cash undanjämt? Ja, han hade 200 000. Men de har ju Broman fått. Perfekt. Ja, då är det bara lägga sig ner och vänta på död. Han vill ha tillgång till firmans distributionssystem.
Jag ska igenom majoren. Ingen i firman vet någonting om majoren. Det var bara Fredrik som visste. Stein, jag tycker du ska tänka efter riktigt jävla noga nu. Om det finns någonting som du har glömt att berätta för mig. Det var Niklas, Fredrik och jag. Vi hade det ihop, produktionen. Allt det där med skörden, rens, torkning och så vidare. Men sen så började hemligheterna. När en försändelse var klar, då skulle jag fixa en bil. Fixa med nya registreringsskyltar. Sen fyllde vi bilen. Fredrik körde iväg med den. Det var det sista vi såg. Kom igen. Det kanske finns någon detalj. Betedde sig Fredrik annorlunda innan? Någonting. Vad som helst. Mobiler. Va? Han brukade köpa billiga mobiler. Ofta flera på en gång. Det kan ha haft med majoren att göra. Mobiler? Och norska tidningar. Han läste norska tidningar. En sved. Inte för att jag tror att det hjälper. Tänk på hjärtat, fan. Du kunde bara inte låta bli, va? Vadå? Vad är det jag har sagt? Hålla låg profil. Inte försöka leka med de stora. Du är inte tillräckligt smart för det. Vad fan snackar du om? 35 kilo kokain. Det är vad jag snackar om. Det där var inte jag. Det där var Fredrik. Det var han som drog in oss i det. Sen gick det inte att backa för någon. Varför tror inte jag på ett enda jävla ord vad du säger? Fredrik hade gjort en deal med snuten, visste du det? Idiot. Våld är en viktig del av livet. Det kan låta drastiskt, men det är en realitet. Utan våldet skulle världen stått stilla. Utvecklingen har alltid gått hand i hand med krig och våld. Trodde du var den där snälla och oskyldiga typen? Jo, men jag kontrollerar mig själv. Jag har det i mig. Det har vi alla. Har du slagits någon gång? Nej, fan egentligen. Jag är ganska mesig. Folk tycker ofta att de är frånstötande, men ändå måste de kolla på dem. Det kommer häftiga. Borde ha en utställning eller något? Ja, någon gång i framtiden. Kanske. Mamma kan ju hjälpa dig. Kattis har ett galleri. Är det Magda som ligger bakom där? Nej, det är jag. Vi ses. Lunch, så nu är de uppe och spelar. Oh, men gud vad bra, tack för hjälpen hjärtat. Vill du ha något? Oh, ett glas vitt om det går. Lite. Ja, hur blir det med Hannas födelsedag nu då? Imorgon. Är det imorgon? Mm, är det. Alltså Kattis, jag vet inte. Jag tror inte att det är någon bra idé. Men snälla hjärtat. Du kan inte bara bryta en 15 år gammal tradition, va? Varför att du har blivit änka. du, det finns glas. Ska du ha? Ja, tack. Alltså, jag vill inte lämna barnen ensamma. Linus har börjat i terapi.
Ja. Fyller ju år igen om ett år, så att det... Jag skulle kunna vara barnvakt. Yes, kan du det? Ja, men det är väl en jättebra idé. Vad hette hon som åkte härifrån i ambulans? Han har husarrest i 5 år framöver. Sluta nu. Hi, teenager. Kom igen. Ja, börja med att gå upp och säga till Winston att hans mamma är här. Yes. Gustav, kan berätta för dig sen lite om vad din mamma pysslar med när hon var i din ålder. Det vill du inte, va? Du, snälla, följ med. Det blir bra för dig. Snälla. Du är så fin. Winston, kom nu då! Titta, världens finaste kille. God mammas tjutis. Du. Du får ta en paus i sörjandet. Man ska göra så, jag läste om det. Mm. Hejdå, Winston. Hejdå. Inte, jag glömde min väska. Frågade du? Vadå? Om utställningen och Johan. Vadå, nej. Du lovade att du skulle fråga. Nej, det lovade jag inte, Nina. Jo, det gjorde du. Jag sa att du skulle tänka på saken. Men gå och fråga nu innan de går. Fråga själv då. Men jag kan inte göra det, jättekonstigt. Det är väl inte konstigt, du är väl 15 år. Du kan väl fråga själv. Men det är din kompis. Jag har hur mycket som helst. Sluta skrik på mig på det här sättet. Det är du som skriker. Nej, det är du som skriker. Nej, det är du som är så jävla bitchig. Förlåt. Förlåt. Kysste hon dig? Alltså, det är inte roligt. Okej, okay, hon är förvirrad. Jag har inte sett hennes rum. Jag har sett hennes rum, men hon skriker efter uppmärksamhet. Snälla, hon är en tonåring. Vi borde berätta för Sonja. Nej. Kom. Lyssna nu. Vi berättar inte det för Sonja. Det är ingen grej av det här. Nina mår inte bra. Nej, hon mår inte bra. Nej, hon mår inte bra. Det är inte hennes fel. Men om vi berättar det så blir det värsta grejen. Du får hålla lite avstånd och visa lite distans, okej? Okay? Så det här är mitt fel då? Nej. Har jag gjort något fel? Det är klart det inte är ditt fel. Du tar det som en komplimang och ser det som en fadersgestalt. Men man kanske ser att du skulle bli en jättebra pappa. Jag skulle bli en bra pappa. Ja, du skulle bli den bästa pappa. Var hon bra på att kyssas, eller? Jag är bättre än dig. Du! Ja. Vad ska du bli? En docka. Vad då för docka? En lerdocka. Hur känner sig dockan? Vad gör den för någonting? En pushkick. Det är kung fu. Kan du kung fu? Lite. Lukas lär mig. Lukas? Han visar hur jag ska slå om en motståndare anfaller. Jag tror hon är kär i mamma. Du är inte så bra på det här, va? Tycker du inte? Är Lukas en vän till dig? Han är kompis till morfar, men han är hos oss ibland och ser till så att ingen kommer och tar oss. Jag vill hem.
Vänta lite. Men vad är det? Nej, inte kom. Hej. Nej, det är bara lossna. Av sig själv. Jag skulle bara kolla hur det går med dig och Broman. På majoren. Nej, men hej lille man. Hur är läget? Vilka muskler du har fått. Tränar du? Måste du nästan göra. Ska vi ta en fight? Ha? Kom igen. Nej. Kom igen. Nej. Visa vad du går för nu då, lille man. Kom igen då. Du, kom igen nu då. Lägg ner. Vad håller du på med? Fan, vilken fin kille det där är. Du ska inte hålla på och snacka om sånt här Linus med. Sorry, jag tänkte inte på det. Vad säger Kattis som att du påtalar? Lukas, jobbar han för dig eller för din far? Han förföljer mig. Jag ser honom fucking överallt. Gå hem och sov. Du är paranoid. Aj! Du går ingenstans. Ingen bossar över mig, fattar du? Ingen. Inte Niklas, inte du. Ingen! Det är ingen som förföljer dig, okej? Okay? Gå hem och lägg dig, Stäng. Förlåt, hjärtat. Det finns inga ursäkter, men ja. Det bara slog slint. Det handlar om saker som jag inte kan berätta för dig. Om saker mellan mig och Kattis. Vuxensaker. Vuxensaker? Du, jag ska prata med Kattis om Johan. Det är bara lite dålig tajming just nu. Hej då, man ska väl inte bryta en gammal tradition. Jag är på. Aj! Hallå. Vilken tid? Hej Magdis, det är jag. Du, kan inte jag få be om en tjänst? Nej, vadå? Jag tar barnen ikväll. Och bara hämta Linus och fixa lite käk så kommer jag senare. Ja, absolut. Kan du det? Ja. Ja, men alltså jag älskar dig. We have been very, very patient with you, Señor Christian. Haven't we? Absolutely. I believe we have. Absolutely, Mr. Rosales. The thing is that I have had some internal problems in the recent past. Which are now as good as solved. And I can guarantee you that you will have your money by early next week. Internal problems, Señor Christian.
Yes. But as I said, we can't have business partners who have internal problems. I'm so sorry for this. That is not good for business. Next week. I swear to you, early next week. Okay? Okay. But I want you to remember this little meeting. Okay? Vamos. Majoren. Mm. Du är majoren. Nej, jag syns bara att du är väldigt fin. Jaha. Tack. Du kan bli med mig, men du kan hålla 10 meter. Ta heisen til 5. etasje.
Stäng och lås dörren! Fredriks Sonja. Det var en grusom historia. Jag var på begravelsen. Är du majoren? Vad kan jag göra för dig, Sonja? Vet Fredrik var en väldigt god vän. Han var en sån vän som man kan stole på. Vi går väldigt långt tillbaka i tiden, så att jag kommer att göra allt jag kan för att hjälpa dig. Det skyller jag honom. Hjärtat, du, vill att jag är hemma istället? Så kan vi käka pizza och mysa och kolla tv. Det är så kul. Åh, oh, jag äger dig ju! Åh, oh, kolla på det! Men du fuss! Va? Vad ska du säga? Nu! Hej då, mamma! Ja, vi ses! Men vänta, är det här att boka bord? Ja, du sa att du ville träffa Broman. Va? Det var aldrig sagt. Jo, det har du. Vadå? Vad fan har Broman med det här? Han äger stället. Fast jag läste recensionen, det ska inte vara någon bra mat. Du, sluta nu. Maten är grym här. Kom! Kom. Varsågoda. Ja. Sjukt snygg kille där borta. Så. Sådär. Grattis. Grattis. Skål. Skål. Från och med nu är det bestämt att du ska ha världens bästa jävla kväll. Yes. Och du med. Hör det. Mm. Ska öppna nu. Ja. Det där är stringtrosor och det där är en dildo. Thank you.
Ska jag läsa för dig? Nej. Nej, är du säker? Du? Ja? Tycker du är knäpp? Flytta på dig. Knäpp? Nej, varför det? Jag går ju till psykologen. Alla som är knäppa går ju dit. Alltså, jag tänker så här. Nina, hon är ju knäpp på riktigt. Hon går ju inte till psykologen. Så... Ja, Nina är verkligen helt knäpp. Jag tror du klarar dig. Så gott. Huset bjuder. Oh. Oj, snäll. Tack. Gulligt av dig. Jättegulligt. Gratis. Gratis, gratis. Skål, gratis. Skål. Gratis och godast. Gratis, gratis. Nu är du bara 10 år yngre. Hej Sonja, vad roligt att se dig här. Hej. Hej. Ja, Kattis Berg Antonsen. Hej. Hej. Ja, Hanna Lind kanske du redan känner. Ja, bara på omvägen va. Hej, Christian. Hej. Hoppas att ni får en trevlig kväll. Mm, kommer säkert bli underbart. Mm, bra. Allting är ju naturligtvis on the house och ni kan beställa precis vad ni vill. Wow, tack. Det var generöst. Fast vi betalar gärna själva. Ha en bra kväll då. Hej då. Wow. Jag gillar en gangster med stil. Mm. Varför tackar du nej till en gratis kväll? Nej, fan, jag vill inte skylla honom något. Men vadå, känner du honom eller? Nej, eller jag lite. Om han verkar hemskt trevlig i alla fall. Han har en fin liten rumpa. Får jag fråga dig en sak? Mm. Du var pappa på mig. Nej, inte direkt, men det var ju något med hasch typ. Tror du därför han blev skjuten? Jag vet inte. Men jag tror att det hade något att göra med pengar. Mycket pengar. Det känns som att du inte ens bryr dig. Hur fan kan du säga så? Tror du att du vet vad jag tänker? Ibland är du fan helt dum i huvudet. Vad tycker du? Inramningen kallas för American Box Framing. Varför hänger den här? Den är sensuell. Man får ett mycket komplimanger för den här. Det är Kattis. Mm-hmm. Du ska se att det blir dramatik hemma hos Berga Antonsen ikväll. Antingen så tar du ner den här eller så sätter jag en på den. Så, vet du vad? Det känns som att du inte tycker om mig lika mycket som jag tycker om dig. Jag ger dig majoren och sen låter du mig vara i dealen, eller hur? Aj, vad fan gör? Jag vill kontrollera så ingen annan hör vad vi säger. För mig att du var i Norge idag. Var det lyckat? Jag bara träffade min gynekolog. Han har flyttat dit. Ja. Det måste bli dyrt i längden. Mitt tålamod är inte obegränsat. Jag förväntar mig resultat snart. Mm. Hej igen. Hej för dig du. Vad fan gör den här?
Det är ju min tavla. Skit i det, Kattis. Vadå skit i det? Du är dum eller? Min tavla hänger på den där jävla stekarens restaurang. Du, vet du något om det här? Vad håller du på med, Sonja? Vad gör du? Vad vet du om vad Stein, Niklas och Fredrik höll på med? Jag vet väl lite grann. Nej, det gör du inte. För du vill inte veta. Nej, vad är det du vet och som inte jag vet? Vet att Stein knarkar. Sonja, han drar en lina ibland. Det är inte så jävla farligt, det gör jag med. Kattis, så tycker du ska fråga Stein varför den här tavlan hänger där. Nej, det tänker jag inte göra. Jag vill att du ska berätta det för mig nu. Stein har blivit en narkoman. Han är desperat, han behöver pengar. Därför hänger den här tavlan där. Vad är det mellan dig och Christian Broman då? Sonja? Inget. Vad fan är det med dig? Va? Jag är din bästa vän, men jag känner fan inte igen dig längre. Vi har ju kunnat prata om allting. Men nu när jag ringer dig, då är det bara ditt jävla mobilsvar hela tiden. För jag saknar dig. Jag är jävligt orolig för dig. Det är bara massa hemligheter hela tiden. Du. Varför våra män sysslar med massa jävla skit så behöver inte det komma mellan oss. Jag har ju ingen man längre. Nej, jag vet det. Men du har mig. Hej då. Hej. Hur har du haft det? Gick det bra? Är du vaken? Ja. Har det hänt något? Nej. Han frågade efter dig. Kom ner. Så gott, lille man. Hej. Är du vaken? Sluta. Du. Jag vill inte vara vänner. Gå ut. Snälla. Jag har ju sagt förlåt. Du tror att du kan bestämma allt i det här jävla huset, eller hur? Du är inte ens här. Du är ute och festar med dina tjejkompisar hela jävla tiden. Du låser in oss. Fan, ditt fel att pappa är död. Hörru du! Hörru du! Slå mig då! Slå mig, gör det igen! Är du nöjd nu? Johan, din telefon ringer. Hallå? Hallå? Hej, det är Nina. Vem är du? Sov du? Det är Nina. Vad ska jag göra? Hej, så det är allt som du ska. Nej, inte direkt. Du, Nina, det är inte okej att du ringer så här mitt i natten. Jag vill bara prata lite. Jag känner mig lite ensam. Ja, jag fattar. Du är en grym tjej. Nina, imorgon är ni idag. Du kan ringa mig då. Nej. Jo, Sara, du är en grym tjej.
Men jag vill vara schysst. Man måste vara snäll med folk. Jo, men du kanske är lite för snälla. To go on cinema. So I did it for Jim Carrey, yeah, and for Jackie Chan. And each time I had to make special suit for these people. I have a workshop behind, oh, so I can show you my workshop. Yes, okay. Let's go in back. Thank you. Vi är ju hemma hos den här mannen. Han bor med sin mamma och alla hundarna.